Tja, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag sitter vi i Fortnite och vi ska börja med så här. Vi börjar så här. Jag köpte de här. Jag köpte de här för när de fanns ute. Jag har inte spelat Fortnite på typ 2 veckor nu, känns det som. Men jag köpte dem. Man kan bara ha Iron Man och Hulk. Jag gillar Hulk mer, så att jag kör Hulken. Och sen så har det släppts ett nytt game mode, men min bror sa att det sög, så jag tänker inte ens testa det. Om ni tycker att det är nice game mode så kan vi testa det kanske i nästa avsnitt. Så det är bara att skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska testa, vad heter det då? Det hette Marvel Takeover. Så vill ni att jag ska testa det, skriv det i kommentarerna. Vi börjar väl, vi kör lite solo, för jag vet att det är så här. Jag vet att det finns ett nytt... Det finns en stor ny ö som den kom väl länge sedan, som är, när där Stark Industries är. Jag har som sagt inte spelat på 2 veckor för jag har inte orkat och jag har inte haft tid. För att alltså så här, när jag inte spelar in, då har jag inte haft tid, för då har jag spelat lite andra spel. Jag har haft kul i det jag spelat nu är verkligen Minecraft, GTA och NHL. Det är de tre spelen jag spelar off-cam. Jag spelar inte Fortnite off-cam. Det är lite tråkigt, men jag tycker inte det är lika roligt att spela själv. Jag spelar oftast själv också, det är ju det. Så att... ja, det är roligare att spela med kompisar. Så att, och de kan ju inte hela tiden, så ja. Finns... Iron Man borde ju finnas här, va? Om inte jag tänker fel. Så att vi ska ju inte in och... typ... Ruscha det första vi ska göra. Ruscha rakt in här och hoppas på det bästa. Det känns lite onödigt, men ja. Så där då. Nu är nere. Upstate New York. Ja, där var Iron Man. Jag såg han. Åh, vad fasen hände nu? Vi får försöka rädda livet ur oss själva först. Vad händer? Vi har Iron Man. Vi fightas mot Iron Man. Vi dog av Iron Man. Okej. Fasen, det var ju krångligt. Okej, okay, vi syns i nästa match. Välkomna tillbaka då. Ska vi säga så. Efter det där när vi dog av självaste Iron Man i Fortnite. Det känns ju... Ja, det känns ju inte jättetrevligt att ha dött av själva Iron Man. Men jag vet, det finns en challenge. Vi landar på den där. Där ska vi landa. För man ska... Det var någon challenge som man skulle typ... Ta över... Nu har jag fått hicka. Man ska ta över typ såna där, jag kommer inte ihåg vad de heter då. Är det en kista här någonstans? Frågan är om vi, han kommer ju gå på det där stället. Ah. Jag vet inte fasen alltså. Nej, vi drar nog. Ska vi gå in här? Det ligger lite grejer där. Frågan är om man kan ta dem. Okej, okay, YOLO. Det här är YOLO-varianten. Bra, inget bygg. Det gick åt fan. Åh nej. Åh nej. Okej, okay, vi... Det var typ det värsta jag någonsin gjort i Fortnite. Åh nej. Det var bara jobbigt. Åh nej. Okej, okay, vi ses i nästa match. Så där då. Då är vi tillbaka här. Och jag vet inte riktigt. Finns det någon annan challenge? Vi ska... Va? Find Wolverine's trophy. Ska vi leta den då? Varför inte liksom? Varför inte? Jag känner att den kan ju ändå vara ganska lätt. Vet någon var den finns? Jag har ingen aning. Hinner man googla? Nej. Det gör man inte. Så att vi får chansa. Hoppas in på det, hoppas på det bästa. Så vi börjar längst bort. Och jobbar oss inåt. Så gör vi.
Jag är för tjock för att komma mellan där. Okej, så. Sådär då. Om jag vapen behöver lite mer close range vapen. Så vi tar en pistol som man kan ha som både och. Vi tar... byter den här. Åh nej, det var en charge. Jag vill inte ha charge egentligen. Men nu är det som det är och då får vi bara acceptera det. De har typ ändrat grafiken verkligen. Lite som. Det känns lite som att de ändrat grafiken. Ni som spelar Fortnite dagligen, ni borde ju veta. Åh shit. Jag tyckte. Vad är det där? Pika en gång när du kör rutten. Jag såg en annan körde här som är bättre. Nu ska jag leta på honom. Han måste ha gått in. Han kan inte ha gått någon annanstans. Oh, hittan. Found him. Åh, här var han! Han kom från ingenstans! Groote kommer! Åh, jäklar! Jag trodde... Hur snabb var han upp? Jäklar! Den här videon... Har jag fått någon killen? Jag tror inte det. Ja, vi syns väl i nästa. Jag får väl sitta och leta video. Eller match i 100 år. Så, vi syns i nästa. Vi är tillbaka! Jag typ somnar... Nej, emellan. För att det är så tråkigt att vänta på matcher. Det är typ det. Vad ska vi hitta på nu? Vi har inte landat här på jättelänge. Vi landar här. Det finns för lite... De borde ha någon challenge här borta. Alltså, seriöst. För att det känns som att det här är ett ställe som är dött. Det här känns väldigt dött. Det finns inga kistor. Det finns inga kistor. Hallå. Finns det någon kista här? Alltså jag kommer dö här. Någon kommer komma med ett vapen. Och sen är jag knasdöd. Let's dö typ. Jag hör hur de skjuter bakom mig. Jag är typ död när som alltså. Jag fick ett vapen. Vad trevligt. Vad är de? Är de där uppe? Jag tror fasen det. Det var väldigt bra läge att sikta in på han som kommer ta den där kistan. Och sen sista där. Då borde den inte dra så långt tycker jag. De flesta borde hamna här typ. Ska man ta den här först kanske? Och sen var det ingen mer här uppe. Och sen plockar man alla. Jag tror det borde vara alla. Nu kan vi i alla fall... Ej, det är ju någon där. Bror. Vi väntar på han. Jag missar alla skott. Okej, det är en bot. Det är ju en bot i alla fall, det är ju skönt. Hör nu när jag dör. Jag väntade på att döda bara. Åh herregud. Kanske bra att hugga lite mats på en gång. Åh, jo det var det. Absolut. Men det var i alla fall allt för dagens video. Glöm inte som sagt att trycka på tummen upp, skriva en kommentar, prenumerera om du inte redan gör det. Tryck in notisklockan, får du inte missa något. Min merch finns länkad i beskrivningen, så checka gärna in den. Så ses vi i nästa video. Ha det gött!
Hallå.